Okej, nu tänkte jag berätta lite om min framgång inom Mac-världen. Och då syftar jag inte på en dator, utan då syftar jag på en Mac där man kan tanka bilen och köpa korv. Och då var det så här att jag behövde ha ett jobb. Och då så ringde jag till olika mackar här i Örebro där jag bor. Jag försökte liksom lägga upp argument jag la upp för att jag skulle få komma på anställningsintervju. Det var att jag är superbra på att grilla korv. Det finns liksom ingen som kan liksom grilla korv bättre än jag. Och då så var det en chef där som fattade tycke för min lilla förmåga. Och jag fick komma på en intervju. Så gick det till.